Troligen hade det funnits en kyrka här i Järnarp ända sedan 1100-talet, men denna medeltida kyrka förföll och blev med tiden också för liten för den växande församlingen. I oktober 1836 tog församlingens kyrkoherde Sven Möller initiativet till att bygga en ny kyrka. Efter att domkyrkoarkitekten Carl Georg Brunius besiktigat kyrkan dömdes den ut och gudstjänsterna förlades istället till Tåstarps kyrka. Åren 1838 till 43 uppfördes en ny stenkyrka i nyklassicistisk stil, ritad av fortifikationsofficeren och arkitekten Carl Ståhl från Stockholm, som då jobbade på Överintendentsämbetet. Men det var ett bygge med problem. I början av 1800-talet hade man infört en förordning om att byggandet av alla kyrkor skulle gå till den som bjöd lägst på en entreprenadaktion, något som ledde till omfattande problem med byggfusk. Speciellt drabbade blev Bjäre härad, där det var omständiga processer med entreprenörer efter byggandet av flera kyrkor. Inte heller byggandet av Järnarps kyrka var speciellt väl utfört och redan 1847 behövde kyrkan repareras. Byggmästaren som hade lämnat 10 års garanti hade då gått i konkurs och församlingen fick själva stå för kostnaderna. Under årens lopp har sedan åtskilliga reparationer genomförts. I tornet hänger två klockor. Storklockan omgjuten 1868 stammar från den gamla kyrkan. Lillklockan är gjuten 1867 av J Ekman i Hörby. Korväggen täcks av en freskomålning som till en del är skapad av konstnären Per Siegård men eftersom han då var sjuk utfördes det mesta av målningen av hans nära vän och medarbetare Nils Möller. Församlingen hade inte varit nöjd med den tidigare utformningen av östväggen, och kyrkoherden skrev därför ett brev till Byggnadsstyrelsen, tidigare överintendensenbetet, där han bad om råd om lämplig konstnär. Det var domkyrkoarkitekten Eiler Grebbe som 1944 rekommenderade att Per Siegård skulle dekorera östväggen. Konstnären inledde arbetet 1947 och tio år senare invigdes målningen som alltså färdigställdes av Nils Möller. Målningen är ungefär 100 kvadratmeter och fylld av ett 60-tal figurer som tillsammans illustrerar Jesu lidande vecka. Målningen ska tolkas från vänster till höger, nedifrån och uppåt. De olika händelser som återges här: intåget i Jerusalem, nattvarden, Getsemane Gripandet, Korsfästelsen och Uppståndelsen. Högst upp i målningens mitt avbildas den förhärligade Kristus. Nils Möller skapade också glasmålningen som är placerad över södra dörren och som skänktes till kyrkan på 1980-talet. Motiven föreställer den helige Ande, löftesbågen, det himmelska ljuset och kristogrammet. Över norra fönster finns en annan glasmålning som symboliserar korset och som tidigare var placerat i koret. Dopunten i sandsten tillverkades omkring år 1200. På västra väggen längst bak i kyrkan hänger en matta vävd av Märta Måås-Fjetterströms ateljé i Båstad. Orgeln är byggd 1951 av Troels kron Fredriksborgs orgelbyggeri och renoverades 1975 av Mårtenssons orgelbyggeri i Lund. Orgelfasaden är från 1844. På kyrkogården finns Sankt Stefanos kapell som upphördes 2008. Stefanos var den första kristne martyren. Enligt apostlagärningarna var han ledare för de grekisktalande medlemmarna av urförsamlingen och när han sjönk Kristi lov dömdes han av det judiska rådet för hädelse och stenades till döds omkring år 35. Stefanos är skyddshelgon för kuskar, stalldrängar, stenhuggare, skräddare, vävare och timmermän. Här på kyrkogården är bland annat trumpetaren Arne Lambert begravd. Hans gravsten pryds av en trumpet.